språkcafé. Och jag är volontär och vi startade språkcafé för drygt ett år sedan. Ja, hur är det att vara på språkcafé då? Det är kanon. Det är jätteroligt. Man ser, vi har det varje tisdag och man ser fram emot nästa... Vi är med i en studiecirkel som heter Dela livet. Ja. Vad är det för något? Ja, det är en grupp, vi är fem par som träffas ungefär en gång i månaden, kan jag säga det. Extra roligt är att de lär oss språka, för de tar till deras hemma hos dem. Mm. Och vi äter mat där. De bjuder så mycket. Mm. Ja. Man kommer ut för att man känns ensam i samhället. Till exempel på den shoppingområdet. Där man kan hitta massa nya vänner. Man var inte bara ensam. Mm. Vi delar livets frågor, både det som är bra, det som är jobbigt, vi går in i djupet, glädje och sorg. Ja. Ja. Då tog han bara ting och så gjorde han så här. Nej, men nu får du väl lägga av, du får inte göra så där. Sa du, Björka Säby, sa. Och så gjorde han så här. Nej, men nu är det bra, så jag. Ja, men sluta nu, så jag. Jag vill ha tillbaka min tidning. Jajamän, det kan du få. Du kan få en liten del, sa. Nej, så jag vill ha lite mer. Ja, men det är inga bekymmer, sa. Du kan få en liten del till. Nej, så jag vill ha hela tidningen. Vill du, sa. Ja, det vill jag. Ja, då ber jag om ursäkt. Och så gjorde han faktiskt så här. Får vem som helst vara med på språkcaféet då? Ja, eller hur? Ja. Mm. Jo, alla får ju vara med. Alla får vara med. Det har ju hänt mer saker efter språkcaféet. Ja, vi har ju börjat... Abusar här, han har ju börjat fått mig att träna. Så vi går och tränar på gym tre gånger i veckan ungefär. Ja. Sköter han sig, Sören? Gör han det bra? Han är först inte bra, men sen blir det jättebra på träning. Först han kan inte, för att han har en stor back på sin mage. Men sen han lärt sig att hur kan bli bort sin mage. Mm. Men han är också äter inte en massa kakor nu och inte socker. Och han lär sig att hur man kan bli en sixpack för. Det är att få vara med vänner. Mm. Det är att få höra andra. Mm. Hur andra mår, hur har det. Att man liksom känner in att livet kan vara så här. Och framförallt att man känner att man inte är ensam. Nej. Att det finns väldigt många. Precis. När man tror att de är perfekta, de har det jättebra. Då finns det någonting som inte heller är bra. Då känner man sig inte lika ensam. Och... Tacka Belinda för det!